Hej, klockan är snart 8.35, knappt. Det är söndag 16 juli 2023. Rätt ska vara rätt, jag gjorde en film nyss och berättade att Finn var suddig när vi åkte vid Nyckeby gård. Så sa jag att det var den här filmen. Men det var det inte. Utan det var den här filmen. Rätt ska vara rätt. Och den här filmen som varit suddig tyvärr. Nu har jag filmat inne. Som här när jag filmar Alexander, då är det bra skärpa. Men tyvärr inte ute. Så var det synd.